När vi beskriver syrabasstatus har vi ett par värden till hjälp, bland annat koldioxid, pH och bikarbonatkoncentration som befinner sig i ett jämviktsförhållande som beskrivs av Henderson-ekvationen. De här värdena påverkas simultant av metabola system, respirationen och buffringssystem. Och för att i ett försök att bena upp mellan de här olika influenserna har man tagit fram ett par stycken beräknade värden som blodgasanalysmaskinerna tar fram åt oss. Jag ska försöka illustrera det här med hjälp av en patient som har drabbats av diabetisk ketoacidos, vilket genererar ketonkroppar som dissocierar till en syra och vätejoner. De här kommer att hamna i blod där vätejonskoncentrationen stiger, alltså faller pH, och de kommer momentant att buffras. Vätejonskoncentrationsökningen leder till en metabol förskjutning av den här jämvikten, vilket gör att bikarbonaten kommer att falla. Detta leder i sin tur till att koldioxidkoncentrationen ökar, och som ett svar på pH-sänkningen så kommer kroppen att initiera hyperventilation. Hos en diabetiker talar vi om kusmal andning för att vädra ut den här koldioxiden. Vi kan alltså se det som att vi har ett respiratoriskt drag av den här jämvikten mot koldioxid. Jag kan skriva upp patientens värden. Under den metabola acidosen med respiratorisk kompensation så har pH landat på 6,9. Detta har resulterat i ett bikarbonat på 4 och en koldioxid efter hyperventilation på 2,5. Vi kan använda bikarbonaten för att bedöma hur stor den metabola komponenten är. Men den påverkas ju samtidigt också av respirationen. Så för att råda bot på detta har man definierat ett respiratoriskt standardvärde som motsvarar att man tar koldioxid och tvingar tillbaks det i patienten tills dess att koldioxidnivån blir 5,3 kilopascal. På så vis tar man bort det här respiratoriska draget och man kan fokusera helt på den metabola förskjutningen av jämvikten. Det här gör vi givetvis inte i patienten utan i ett provrör i blodgasanalysmaskinen som kommer laddad med en tub med koldioxid som tvingar upp koldioxid till 5,3. Den här ökningen av koldioxid leder till att vätejonskoncentrationen och bikarbonaten stiger i och med jämviktsförskjutningen. Och de här värdena kan då hamna på 6,71 i pH. Det vill säga vi har mer lösta vätejoner och ett bikarbonat på 6. Det här värdet är det vi kallar för standardbikarbonat. Och det är det de flesta svenska blodgasanalysmaskiner visar. Den diabetiska ketoacidosen har producerat en mycket stor mängd vätejoner. Och detta speglar sig delvis i att patienten har ett lågt pH. Men den stora majoriteten har svalts utav buffertsystemen. Bikarbonatkolsyra är det viktigaste och det får vi ett mått på genom att mäta bikarbonat. Men det finns även andra system. Så att för att kvantifiera detta har man tagit fram ytterligare ett mätvärde som är beräknat som heter base excess. Föreställ er samma provrör fast med ett neutralt pH, fysiologiskt pH på 7,4. Hur långt är vi därifrån? Jo, många mol vätejoner som ketoacidosen har producerat. Och de må vara buffrade eller utvädrade, men det innebär att vi kan titrera tillbaks det här provet till 7,4. Och då gör vi det
med en stark syra eller en stark bas. Och det är mängden mol av detta som är base excess. Enheten är millimol per liter. Jag rekommenderar att ni bara accepterar namnet base excess och inte lägger allt för mycket tid på att klura ut var det kommer ifrån, för det leder snabbt till dubbelnegationer och det blir mer förvirrande än illustrativt. Kom istället ihåg att normalvärdena ligger mellan minus 3 till plus 3. Där negativa värden är mycket syra och positiva värden är lite syra. Vår diabetiker som alltså hade på tok för mycket syra i blodet hade också ett base excess på minus 27.